När du ska delta i ett möte via Adobe Connect så behöver du ha hörlurar och mikrofon. Hörlurarna är det absolut viktigaste för de är till för att ljudet ska gå direkt in i dina öron och inte ut i rummet och orsaka rundgång i mötet. Och när det gäller hörlurar så är det ganska enkelt. Det kan till exempel funka med sådana här helt vanliga. När det gäller mikrofonen finns det fler varianter. Om du har en bärbar dator så sitter det förmodligen en mikrofon i locket på den och den kan gå att använda, men ibland har de ganska dåligt ljud. Du kan också använda ett sånt här telefonheadset som har en inbyggd mikrofon på sladden. Men det kan vara väldigt olika på olika modeller av headset och datorer om de passar ihop eller ej. Det vi rekommenderar för att det fungerar med alla datorer, det är ett headset med en sån här USB-anslutning. Och om det är så att det är du som ska leda mötet, då rekommenderar vi definitivt att du använder USB-headset. En annan fördel med headset är att mikrofonen kommer nära din mun. Koppla in din ljudutrustning i datorn innan du startar webbläsaren. Som mötesdeltagare kan du ofta välja att gå in som gäst, men ska du leda mötet är det viktigt att du loggar in. Det första du gör när du kommit in i rummet är att klicka på Meeting och välja Audio Setup Wizard. Klicka på Play för att bekräfta så att du har valt dina hörlurar. Nu ska du ha ljud i öronen och ingen annanstans. Klicka på din mikrofon i listan. Nu ska du testa din mikrofon genom att göra en kort inspelning. Klicka på Record och prata normalt i några sekunder. Klicka sen på Stopp och tryck på Play för att lyssna hur det låter. Ibland kommer det upp en säkerhetsvarning där du måste tillåta att mikrofonen används. Test Silence ska du hoppa över, så klicka direkt på Next och därefter på Finish. Nu är du redo att börja prata i mötet. Men som standard är alla mikrofoner inaktiverade när ett möte startar. Och du behöver aktivera din mikrofon genom att klicka på mikrofonsymbolen högst upp på skärmen. När du inte ska prata i mötet är det en bra idé att du stänger av din mikrofon. Och det gör du enkelt med ett klick på samma knapp. Om du har en webbkamera inkopplad och om den som leder mötet tillåter alla att synas i bild så har du en knapp bredvid mikrofonen som startar den. På samma knapp kan du också stänga av din webbkamera.